Klart. Två. Kör. Starten har gått i eftermiddagens 12:e och sista lopp. William Tuckley Tribute. Derbystejen där öppnar två Prosperous S. Kvick till ledningen följt av tre Max Olando. Sedan är det nummer ett Arco Vedio, fyra Windmill Jam. Framme som femte häst, sju Cam Along följt av fem Demir KME. Så ser det ut här genom svängen. Sedan är det sex Vanity Flare. När tre Max Olando är framme hos två Prosperous S på väg att få överta fram i andra spår då med fyra Windmill Jam som utmanar tre Max Olando. Vi har kommit till 500 meter på 1.16,8. Tre Max Olando pressar utav fyra Windmill Jam på utsidan som har ett litet övertag här. I andra spår är väl på väg att överta tätten nu efter lite strid. Fyra Windmill Jam före nummer tre Max Olando. Lucka ner till två Prosperous S. Och fjärde platsen till nummer ett Arco Vedio just nu. Där bakom sedan sju Cam Along, sex Vanity Flare. Så ser det ut där när ledande fyra Windmill Jam kommer upp till första kilometern på 1.15,1. Följd av tre Max Olando när vi har två varv kvar till mål utav Bo William Tuckley Tribute Derbystejen. Ett Arco Vedio är fjärde, femte, sju Cam Along, sjätte nummer fem Demir KME följd av sex Vanity Flare. Så börjar tilläggsstartande nio Under Arm och ansluta till klungan, likaså elva Brandsby's Jukebox och tio Krakatu. Ingen häst i andra spår just nu utan det är nummer fyra Windmill Jam som skuggas utav tre Max Olando. 1500 meter ska passeras för fyra Windmill Jams del. Kommer upp och passerar 1500 meter på ganska försiktiga 1.17,1. Så söker sig sex Vanity Flare ut i andra spår en bit ner. Får med sig bakom där nummer 9 Under Arm och sedan är det 11 Brandsby's Jukebox. 10 Crack at 2 provar invändigt som sista. 4 Windmill Jam och Johan Untersteiner leder Bo William Tuckleys Tribute. Där fram i täten är på väg upp till de första två varven att passera dem. Skuggar utav tre Max Olando. Sedan två Prosperous Ets och ett Arco Vedio. 2000 meter passerade på 1.17,8. Slutvarvet kvar här då. Då har vi V75s avslutning. Det är nummer 4 Windmill Jam som leder med 3 Max Olando i rygg. Sedan 2 Prosperous S. Först i andra spår 6 Vanity Flare följt av 9 Under Armour. 11 Brandsby's Jukebox. Så avslutar i andra spår nu 10 Krakatu. Kvar i fjärde par inne nummer 1 Arco Vedio. Femte par invändigt till 7 Cam Along. Som följs av 5 Demir KME. Ute på sista botten långsidan 4 Windmill Jam drar upp farten något i alla fall. Nu kommer nummer 3 Max Olando utifrån rygg på ledande 4 Windmill Jam. Som har skruvat upp farten så galopperar nummer 3 Max Olando på utsidan. Halvvarvet är kvar till mål. Det är nummer 2 Prosperous S som har tagit sig upp i rygg på 4 Windmill Jam. Attacken kommer i spåren ifrån nummer 9 Under Armour som har med sig 11 Brandsby's Jukebox med det 4 Windmill Jam som leder. Här kommer med stora kliv nummer 9 Under Armour som är på väg upp på utsidan om ledande och anförande 4 Windmill Jam som väl inte kan försvara sig mot utvändiga nummer 9 Under Armour som gick fotar en bit och är på väg att koppla greppet på 4 Windmill Jam. Nummer 9 Under Armour drygar ut försprånget, bra avslutning också från 10 Krakatu, men greppet det har nummer 9 Under Armour och Lövgren. Diskvalificera nummer 3, Max Orland.